Peters örtväska. Dina händer har känts så varma så... Och in the land of the midnight sun, det är dags för årets längsta solnedgång än en gång. Ja, mina damer och herrar, vi pratar om midsommarafton, mitt i sommaren och afton till fråga på eländet. En bra tid för er killar och tjejer att säga hej. Älskling, häll upp en fyra kompisor så går vi bootsy-bootsy funky chicken all night long. Kom ihåg att lägga några balla blommor under huvudkudden och tänk på din senaste älskling. Sju blommor ska det vara, varken mer eller mindre. Och nu, mitt Düsseldorf. Stravinsky. Jag tror vad som helst blir bra. Kom. Chans. Tager du Bert Ljung, denna Paulina Anna Eleonora Linka, till din äkta maka att älska henne i nöd och lust? Ja. Varsågod och kyss bruden. Ja. God morgon, Klimpo. Jag är i Motala på Raggarpartaj. Om jag inte blir tagen hos Newton är jag hemma om några dagar. Har du så bra, farsan? PS, det ligger 300 spänn i mina strumpor. Korsning, korsning. Wow! Föräldrafritt! Föräldrafritt! Sommarlov! Glass, läsk, Paulina Linka på badstranden. I bikini! Här finns ingen tid att förlora. Jag kan tyvärr inte följa med till stranden idag, Bert. Jag kan inte vara ute när det är så här fint väder. Vadå då? Ja, soleksem förstår du. Men imorgon kanske det är molnigt. Då kan jag hänga med. Men skyll dig själv då. Då sticker jag åka ut till stranden och ragga tjejer. Åke? Nej, han kan inte följa med. Han är ju på möte på skolan idag. Åh nej. Inte nu igen. Hej, hej. Hallå dagboken. Åke har blivit övergalen. Han har kommit på att han ska bli vice ordförande i elevrådet. Han är övertygad om att politik är det bästa sättet att få makt. Men bara att hålla till på högstadiets skolgård på sommarlovet är väl bevis för att han har blivit hjärndöd. Jättefina bilder, jättefint. Oj, oj,
Hallå, vilken färg! Jättebra! Förhoppningsvis kommer att spela på varandra. Pengar kan man aldrig få för mycket av. Sen är det att stoppa slöjlärarna för tryck. Avskeder dem tillsammans med rektorer och läxor och skickar dem till Ghana. Sen är med tjejer och fotboll. Bollar och tjejer går ju helt enkelt inte ihop. De kan inte spela fotboll, de kan inte... Skit där! Du är inte klok! Du kommer inte få några röster alls om du håller på sådär. Och säger du sådär på lördag så kommer det bli skandal. Fattar inte varför du ska bli min vice. Okej, då tar vi 5 minuters paus. Sen ska vi dela ut flygblad. Rösta på mig, killar. Då kommer ni på mindre läxor. Det lovar er. Åka! Bert! Tjena, tjena, mittbena. Vad tyckte du om mitt tal? Ska inte du lägga om det där snart? Nej, varför det? Inte förrän alla får bestämma sina egna betyg. I alla fall jag. Nej, men Bert. Det finns väl ingen viktigare än att förändra skolan, eller hur? Jo, bad och brudar till exempel. Hej, Åke. Och vem är det här? En potentiell röst kanske? Nej, det är Bert. Han gillar bara tjejer. Det är ju jag med. Sven Ripa, blivande ordförande i elevrådet. Jag är din kandidat. Din vän. Ja, det är till dig, Bert. En present. Vi ses på torget på lördag. Ja, okej, det har gått 5 minuter. Då kör vi igång. Ska vi inte gå till badstranden istället? Jo, det kan vi väl göra. Jag ska bara hämta några fler flygblad. Gina. Nej, han är i Spanien med sina kusiner. Är Björna inne? Nej, han ligger ju fortfarande på sjukhus. Det var ju du som satte kroppen för honom. Är Benny inne? Nej, hela familjen är på semester. Det sa de i alla fall på telefonsvaren. Vill du ha en video? Vi hörs. Hej. Allihopa! Vi har ju fått en video! En video! If everybody had an ocean across the USA, then everybody be safe. Riva upp! Dagen firar Israels platser! Jag heter Åke Nordin. Paulina. Du lyssnar på radio. Vanlig sommarmusik. Solen skiner och det är hett. Vi fortsätter här med mer sommarmusik. En låt för dig med vackra minnen. Åh, min älskade Paulina. Jag har funnit ditt hjärta. Åh, Bert. Jag älskar dig. Jag älskar dig verkligen. Jag vet. Om du tänkte lika mycket på politik och elevrådet som du tänkte på nakna tjejer, då skulle du kunna gå riktigt långt alltså. Jag tänker inte på nakna tjejer. Vad tänker du på då? Halvnakna. Var är Paulina? Vad gör du? Förlåt då! Idiot! Lägg av! Lättar efter mina kompisar! Lille Erik! Bert! Jag fick putsa den lite. Den blev ju lite smutsig av att ligga där 3-4 dagar. Mm.
Men visst är den fin? Vad bra att du hittade den, Bert. Banna, banna, banna! Klimp, men gud vad du är äcklig. Fan vad du är barnslig. Vilket pucko. Vad gjorde du så för? Skit i henne. Vi kan ju kolla på video. Nej, du, jag vill faktiskt inte det. Aha. Vi gör vad som helst då. Bert bestämmer. Okej. Du tar 20 spänn. Och så handlar du 2 glassar. Och sen så äter vi upp dem. Ja! Titta, en superstund på minisugis. Go back! Gud vad då. Så du menar att vi ska skicka bort alla lärare och rektorer? Ja, de gör ju ändå ingen nytta. Det gör väl ingenting om de dör. Paulina! Kom nu då! Du är ju knäpp. Vad snackar du med henne för? Vi diskuterade politik. Jag tror faktiskt att hon är ganska intresserad av elevrådet. Gillar du Åke? Gillar. Han är ju ganska söt. Du ska ju fan i min tjej. Fattar du? Hon är väl inte din tjej? Det är hon visst. Bara för att du hittar en saltbomb betyder inte det att hon är kär i dig. Du, hon kysste mig. Ja, för att du hittade hennes halsband. Förresten var det hon som kom fram till mig. Pucko. Idiot! Idag blev jag och Åke ovänner. Över en tjej. Det kunde man inte tro för 10 år sedan. Eller för en vecka sedan. Eller inte ens för 30 minuter sedan. Men nu är livet annorlunda. Kan han göra så här mot mig? Hej Bert, vi har fått låna Klimpens video. Varför har du inte bjudit hem honom innan? Han säger att ni är så goda vänner. Ja, Bert är nog min bästa vän jag har här i livet. Nej, jag måste nog gå nu. Lite tråkigt att vara hemma ensam utan video bara. Nej, men för fan, sov över här. Kan vi kolla video hela natten? Ja, det var väl en jättebra idé. Eller hur, lilla gubben? Då kan han ju sova i ditt rum. Nej! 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 Ja, om man inte har någonting emot att sova på golvet. Nej, men det går väl bra, va? Det är lugnt. Det går inte. Jag måste bli vän med Åke igen.
Ja, först och främst vill jag tacka alla som har hjälpt till idag. De här jättefina plakaten. Hejsan. Och alla dessa banderoller. Ja, nu är det inte långt kvar. På lördag, på torget, ska vi ha ett möte. Så får människor... Vad är du här? Du sa att du kunde vara ute när det var sol. Oh, men jag vill inte missa Sven Ripa. Jag har hört att han är framtidens man. Jag vill ha ett bättre skog. Torskalle. Var är ståka? Ja, där. Jättebra. Och sen tar vi profil höger. Lite, lite, ja. Toppen. På lördag, på torget. Ett leende, ett leende, smile. Du, jag vet att jag ska vara med. Kom, kom, du ska vara med. Kom nu. I andra länder är det här. Jo, det blir jättefint. Kom, du ska vara med. Jo, kom. Nej, nej, jag vill, nej, jag vill inte. Jo, kom. Jo, du ska vara med. Kom. Jag vet inte vad det innebär. Jag tycker att vi ska vara tacksamma. Det är bra. En man har kommit till skolan. Säger att han vill bli elevrådsförfarande. Han säger att han vill göra om vår skola. Han vill ha en ny skola. Bert! Ska du inte lyssna på Sven Ripa? Ska vi acceptera det? Nej! Ska vi visa det på stormötet på lördag? Nej! Eller... Ja! Balla, balla, balla! Balla, balla, balla! Hej, Bert Stjärt! Min bästa vän! Var du varit? Någonstans. Vad är det? Jag är din bästa vän. Du kan snacka med mig. Jo... Det är Åke. Och så... Och Paulina. Jag gillar henne lite och nu åker jag ihop med henne och... Ska vi åka och bada, Bert Stjärt? Du och jag. Ibland är livet väldigt konstigt. Åke och Paulina var säkert proffshånglare vid det här laget. Själv blev jag tvungen att vara intim vän med Klimpen. Men jag då? Vad ska jag sitta? På Ashley, dum jävel! Det värsta av allt var att till och med morsan och farsan var på hans sida. Pappa? Va? Skulle jag kunna få min månadspeng? Jag har inte en krona. Vadå? Jag gav dem till Klimpen. Han sa att du var skyldig honom 200 spänn. Va? Bert, gå och städa ditt rum. Det ser ut som en svinstig. Nej, Klimpen är inte min kompis. Det är Åke som är det. Skänk pengar till elevrådet för en bättre skola. Sven är min vän. För en bättre skola. Rösta på Sven. För en bättre skola. Rösta på Sven. Du, Åke, har du sett Åke någonstans? Hej Bert, nu är det så här va, att jag har inte riktigt tid just nu. Men rösta på Sven Ripa. Tejpa på stativet. Ja, gör det. Hej. Klim!
Bert. Varför du inte kom? Mötet börjar om en halvtimme. Ja, men jag ska inte dit. Vet du var Åke? Åke? Men han är inte här. Han är ute och fiskar, tror jag. Fiskar? Ja, han har fått sparken från elevrådet. Erik är vår nya kandidat som vice ordförande. Han är min vän. Sven är en riktig kompis. Lill-Erik? Det gick inte att jobba med Åke. Vadå då? Han kallade som en ripa för en påse skit. Men inte ni ihop? Va? Åke och jag? Ja. Är du inte klok? Vi är bara kompisar. Precis som du och jag. Hej Paulina. Och vem är det här? En ny potentiell röst kanske? Nej, det är bara Bert. Bara? Sven Ripa. Blivande elevrådsordförande. Jag är din kandidat. Jag är din vän. Visst är han fin? Ja, ja, ni passar bra ihop. Tycker du det? Mm. Vad gullig du är. Paulina! Passar väldigt bra ihop. Paulina är påsen och Sven är skiten. En påse skit. Hej. Hej. Kan jag hänga med och fiska? Det är klart att du får. Om du vill. Klart jag vill. Politik är skit. En påse skit. Oj, förlåt. Gjorde du illa dig? Nej. Synd. Klantarsel. Idiot. Pucko. Tjena Lilje, ska du med oss på en cykel? Nej du, tyvärr. Jag måste förbereda inför nästa möte. Men du är min kompis va? Sven Ripa är min kompis. Förresten har inte du några kompisar. Du är en ensam och tragisk människa som plågar alla andra med din närvaro. Fy! Vad fan säger du? Vad säger jag? Jag bara skojade. Bara skoja. Vi kan stå hur många cyklar du vill. Stå! Jag trodde verkligen att Paulina gillade mig. Men hon ville bara snacka med Sven Ripa hela tiden. Jag trodde att Paulina gillade mig. Kolla vad jag fick. Titta vad jag fick då. Lilla steg. Sven Ripa. Vilken idiot. Vilken skit. En påse skit. Nu kan jag åka hem.
Tack för idag. Tack för idag. Ses imorgon. Ses imorgon. Och då blir det bad, sol och... brudar. Visst. Hej då. Tack och hej. Jävligt fast dig. Åke! Min allra bästa vän! Men nej! Va? Jag förstår inte varför Åke inte svarar i telefon. Jaja, det är i alla fall skönt att man har fått tillbaka sin säng. Klimpen tog nästan över hela mitt liv. Nästa vecka ska morsan på kurs. Farsan och jag ska vara ensamma hemma en hel vecka. Så skojsamt. Jag flyttar nog in till Åke redan ikväll. Okej, madame och monsieur. Korven är död.